Välkommen till en liten test livestream. Idag så spelar vi på någonting som heter 5M, någonting som jag aldrig kommer att spela på den här kanalen igen. Vi ska idag testa mods. Och ni kanske vet, det här är GTA 5M. Och det kommer vi att göra att vi har idag vår fina serverhost där, Twilight Dragon. Jag har lagat upp en testground av mods och koder och plugins och saker och ting. Så att vi som en serverägare som har alla rättigheter, by the way. Så vi kan, om vi nu kollar här riktigt ordentligt, så vi kan se att det står ren som ni ser. Så jag kan göra vad jag vill. Liksom... Kolla på det här. Kolla! Online players. Ja, ban personen! Men det här är 5M. Och GTA 5M är bra saker. Man kan modda upp sig istället. Men den här, currently talking... Så det där att jag talar så kommer den att säga upp det. Nu jag är den enda som är inne på den här lilla världen. Så vi kan slå den här personen! die, you bastard! Så det där, vi ska det där göra saker. Och vad kan vi göra när vi har full rättigheter till command prompten? Hej, det här är en bra sak. Så det där, vi ska det där... No, vi kan göra vad vi vill nästan i GTA. Jag har inga vapen. Oj, vad tråkigt. Vet du vad vi kan då göra? Vi kan gå till player related options, weapon options, get all weapons, unlimited ammo, no reload, och that's it. Så nu har vi alla vapen som vi vill ha. Vi kan fast leka med en boll. Här! Ta en boll i ditt face! Ja, här! Till! En till! Just det. Så vi har oändligt med saker. Det här kommer att bli jätteroligt. Och vi kan fast göra så här. Catch. Ow! Fuck off! Slutsla mig! Och jag dog. Jag kan aldrig bli wanted så jag kan göra vad fan jag vill. Om vi vet GTA utantill så kan vi redan göra så här. Hör du, jag vill lite ändra min bil. Så vi ska kunna sätta den liksom mod-menu. Eller ska vi bara vehicle extras, extras nummer 12. Jag vet inte vad den där ändrar men... Toggle engine off, set license plate, license plate, vehicle bla bla bla, speed limiter. Set the vehicle's max speed or current max speed limiter. Vi måste vara lite försiktig. Vi måste slippa upp på motorvägen. Jag kommer förbi hit. Au. Jag kan visa till er. Vänta. Jag borde inte ha torken så jättehögt. Så här är en bra ställe att visa hur snabbt den här bilen kan åka. Så det här borde vara tillräckligt nära. Så. Full gas! Fuck. Jag kan inte köra med den här bilen. Jag hackar förbi här. Sen kan vi bara... Fuck off, bilar! Oh, nice. Nu går det lite snabbare nu när vi inte har torka på. Men det är då jättesvårt att åka. Vi åker så fucking hårt så att det händer saker. Men vi får snart en perfekt sak. Tänk att få åka på Twilight's Playground RP vart man får göra vad fan man vill. Så får man testa ut alla modderna. Tänk hur roligt det ska vara. Jag vet att den här servern kommer inte att vara uppe överallt, men man kan slippa snabba vägen. Och så kan vi hoppa ut och det... Dit får vi. Så ja. Joho! Titta hur snabbt en tank åker. Bam! Jag kan tänka mig hur roligt det är för hackerserna. Nu när jag vet hur roligt du kan ha det. Men ja, jag börjar avsluta den här episoden här. Hoppas jag tyckte om den. Kom ihåg att Twilight's Playground är uppe på 5M nu för tiden. Och vi syns till, oh god, nästa episod. Hej då!